Hallå. Vi måste ha en flaska vatten. Vad hände? Hallå gänget. Idag ska vi svara på era frågor. Linus undersök G, undersök Liff, undersök man. Kan det vara så jobbigt? Linus Gliffman. Vad skulle ni heta om ni själva fick bestämma? Jag vet att jag var liten så ville jag heta yoghurt. Det är ju inte riktigt ett namn, va? Det är mer en maträtt, en frukost. Det jag tycker är synd med det här, att när man heter typ Daniel Norberg då, som jag gör. Jag heter faktiskt exakt Daniel Norberg. Är att det är inte så bra artistnamn. Man skulle vilja ha typ så här yoghurt, eller Dr. Dan. Dr. Dan, Dr. Disco är ju ett bra namn. Jag har ofta tänkt så här, om jag skulle få ett barn så skulle jag vilja att det hette Mugg. Det tycker jag är ett gulligt namn. Lille Mugg eller Lilla Syster Soda. Det är också ett fint namn. Men om jag skulle heta någonting, jag vet inte. Jag hade kompisar när jag var små, syskon, så vi är också syskon, så allt hänger ihop. Illuminati. Felix och Max heter de. Och då tyckte jag det var så coolt att de hade X i sina namn. Man skulle kunna heta Maximilian. Maximilian och Dr. Yoghurt. Benjamin Lenti säger favoritfilm. Benjamin, det är den här. Hold on! I'm trying! It's Emilia Claesson säger, gillar ni pepparkakor? Nej, det gillar vi inte alls. Bra. Nästa fråga. Renansinator. Doktor Ren. Har ni mellannamn? Jag har ett mellannamn. Och det är Nils. Och jag tror kanske jag berättat det här förut, men jag heter ju Norberg efternamn. Och då blir det Nils Norberg. Så att jag skulle heta det i förnamn först, men så blir det förbi med mellannamn. Men och det är dumt, så att det blir ännu värre. Daniel Nils Norberg, så det är exakt samma. Precis, men du heter Daniel Nils Norberg. Ja, ja. Det blir ju sämre. Exakt, för så heter ju jag. Jag heter ju Karl Emil Norberg. För tanken var egentligen när jag var liten att jag skulle heta Karl Emil som ett ord. Karl Emil, då kanske ni hade kallat mig för Kalle eller Klossen eller Doktor Kula. Exakt, men så blev det bara Emil då. Men jag heter i alla fall Karl Emil Norberg. Jag tror det är ganska ovanligt att ha sitt mellannamn först. Eller? Jag vet inte. Kommentera om ni har en uppfattning. Hermione Luna Lestrange. Gillar ni Harry Potter? Ja! Nästa fråga. Santa Pola. Vilken är den sämsta julsången? Jag tycker den absolut sämsta julsången är den här som går exakt samma hela tiden. Det vill säga jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ja, men det finns ju bra låtar också. Det finns ju den här Fairy Tale of New York. Ja, and the bells are ringing out for Christmas Day. Vänta! Ja! Jag har aldrig kunnat spela fiol. Stella Fridlund frågar, vad lekte ni med när ni var små? Det vet jag. Vad vi lekte med? Åh! Teddy bear! Nalle! Teddy Bobo! Nalle! Dr. Teddy. Vi är ju hemma nu som sagt i Uddevalla, så här borta var det när vi var små barn som vi växte upp i de här små rummen här borta. Och det här är Daniels, Mr. Teddy som man kallar honom. Och här är min. Santa Kenny. Nej, där har vi honom. Vad är det? Ja. Nästa fråga. Okay. Kan ni dabba? Hur det man gör? Så? Så? Nej, just det. Jaha, så. 1, 2, 3. Nej, jag kan inte. Man tittar åt samma håll som händerna, va? Nej, man tittar åt andra hållet så. Ja, precis. 2, 3. Nova Lear. Snap eller Instagram? Jag tycker Snapchat. Jag ska berätta det. Jag tycker Snapchat är bäst. Ja, själv tycker jag Instagram är bäst. Så här, nu ser jag så smart ut som jag känner mig. Så gör hon. Jag... Typ! Linus Kaninus säger så här. Var är Kåre nu? Han har ju fullt upp. Eller han reser runt mycket jobbet. Har du sett i introt att han flyger runt? Ja, jag såg det. Han det går så snabbt, man ser inte. Han kommer nog snart. Ronaldo undersök 0051 undrar, vad heter er mamma? Jag heter Elisabeth Norberg, men många kallar mig för Bettan. Bettan! Agentmamma. Agentmamma som vi kallar henne. Majasår 05, kan ni spela någon julsång på gitarr? Ja, det kan jag göra. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-nose open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-nose open sleigh.
Antonia Radman 7 säger så här: vad är det bästa som har hänt detta året och skulle kunna bli bättre? Det här har varit ett helt sjukt år. Ja. Det är väldigt svårt att återge allt vi har gjort och så här. Vi har gjort så mycket grejer det här året. Det är lite tråkigt för vi har inte gjort så jättemycket YouTube. Det har ju flera av er märkt. Men vi har gjort otroligt mycket annat. Vi nästan så vi skippar, vi svarar inte på den här frågan nu. Utan vi frågar er istället: skulle ni vilja att vi gör en hel video där vi berättar om allt vi faktiskt gjort det här året? Ja, en årskrönika. Ja. Typ att vi berättar allt som hänt. Ja, men vissa lite videos, lite bilder, lite exempel och sånt. Vi kan lägga in en annans fönsterkrasch också tycker jag. Ja, det är lite grann. Nej, men kommentera ifall ni skulle vilja se en video där vi berättar vad som hände däråt egentligen. En liten summering av alltihopa. Precis. Nu, vi ses imorgon igen. Ja, det gör vi. Glöm inte bort att titta på gårdagens avsnitt där man kan tävla om ett häftigt pusselpaket. Just det. Titta också på morgondagens avsnitt där vi öppnar en ny klapp. Titta gärna på det här klippet om och om igen. Just det. Eller på det vi gjorde förra året i den här tiden. Just det. Samma. Ha det gött, ni gänget. Häng med!